Klockan är 1:30 på natten den 28 september 1994. Det sista omvärlden ser av MS Estonia är en prick vid horisonten. Mayday, mayday. Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Inom en halvtimme efter nödanropet sjunker fartyget. Från och med nu blir fakta diffusa. Bilfärjan blir en grav för över 700 människor. Det blir ju som ett monument över alla döda människor egentligen. Och sen tänker jag ju på att jag hade velat ha en bättre utredning, för då skulle det bara vara ett monument. Så här sjönk Estonia enligt haverikommissionen. Men vittnen såg saker som verkar gå stick i stäv med den officiella sanningen. I was surprised that our testimonial wasn't used in an official report. Official report should be bulletproof. Spotlight har granskat haverikommissionens kvarlåtenskap. Här på olycksutredningscentralen i Helsingfors borde kommissionens finska Estonia-material finnas. Siellä on Estonia loppuraportti ja siellä on se DVD. Muuta ei ole. Vi kan visa att Estonia-utredningen innehåller häpnadsväckande slarv med bevismaterial, redigerade vittnesmål och gåtfulla luckor. Estlands förre statsåklagare vill bryta gravfriden och undersöka vraket på nytt. Do we have an evidence showing that the ramp was opened? And the answer is no. Vi är på väg till Muskö, söder om Stockholm. Världens kanske största underjordiska marinbas. Här finns Estonias bogvisir bevakat av svensk militärpolis. Anders Ulvarsson är en av Sveriges ledande fartygsexperter. Han kallar den officiella Estonia-rapporten från 1997 skandalös. Det beror på att de har lämnat mycket vilseledande uppgifter i rapporten och inte utrett färdigt saker och ting som hör till en riktig haveriutredning. Och det är ju ganska väl dokumenterat idag att de inte har gjort det. En av de viktiga sakerna som saknades var ju att man slutade i haverikommissionens rapport med att när hon hade lagt sig på sidan så var hon praktiskt taget förlorad. Och sen så utredde man inte fortsatt sjunkförloppet. Här fattas det någonting, det är bortskuret. Mm. Och det har jag hört ligger i Karlskrona, de bitarna. Det är själva fästena där uppe på däcket, uppe på backen. Vilken del intresserar dig mest? Ja, alltså, jag kan inte säga att det är väl egentligen de här bitarna som är i Karlskrona som jag var mest intresserad av. Och själva Atlantlåset ser man ju inte, det finns ju inte kvar. Atlantlåset var visirets huvudlås. Dess bärande bult slängde haverikommissionens svenska ordförande Börje Stenström tillbaka i havet. Orsaken var att den var för tung för helikoptern, sa han. Det finns alternativa teorier till den här officiella om hur vattnet trängde in i Estonia. Det spekuleras om en läcka under bildäck och under vattenlinjen. Vi vet att Estonia lämnade Tallinn med en gåtfull, lätt slagsida. Hon kan ha varit fellastad, men lasten på bildäck har inte heller undersökts officiellt. Men vad ser du som är nu viktigt att ta reda på vrakplatsen genom dykningar? Ja, man måste utesluta en del spekulationer som fortfarande finns. Och bland de spekulationerna finns det uppgifter om att det skulle finnas skador av olika slag i förskeppet. Och man har inte undersökt botten ordentligt, så att, och i alla fall inte visat upp det för allmänheten, dokumentation av bottenundersökningar. Det är en av de saker som man borde göra.
Och sen så kunde man gott ta och tänka igenom lite flera scenarier så att de som ska stämma då med vittnesuppgifter. Och de har bara redovisat ett enda scenario och försökt att göra det troligt. Men det återstår några scenarier som man faktiskt åtminstone skulle kunna ta upp och avfärda om man inte, om man lyckas avfärda dem, vill säga. Och bland dem ligger det ju sådana som har spekulerat i att fartyget har blivit skadat på något sätt utifrån. Av vad då? Ja, jag vill säga så här att det finns människor som uppger att det skulle ha blivit skadat av någon typ av sabotage. Och jag kan varken förneka eller bekräfta att det skulle kunna vara på det viset. Men en riktig haveriutredning bör åtminstone kunna avfärda sådana spekulationer. Den svensk-finsk-estniska haverikommissionens arbete kantades av kritik och avhopp. Kritiken av kommissionen lät så här. Esterna utreder besättningen. Det är ju estnisk besättning, som man utreder sin egen familj. Finnarna utreder radiostationen. Att de satt och sov en halvtimme hade tydligen ingen betydelse. Och Sverige hade hand om den tekniska utredningen. Och man kastar tillbaka Atlantlåsets cylinder. Sjöfartsmuseet i Tallinn. Och så här repeteras det officiella sjunkförloppet. En som ifrågasätter det här är en före detta statsåklagare. Han fick estniska regeringens uppdrag att utreda Sveriges smuggling av ryskt militärmateriel via Estonia. Smugglingen skedde vid minst två tillfällen strax före Estonia sjönk. If we talk about evidence, then I have to say that I haven't seen any evidence which allow to connect the accident and the possible legal or illegal or secret or even illegal shipment on board. But why do you think we need a new investigation then? Because all the studies are based on the material that was collected in 1994. It is basically the statements made by the survivors and all sort of theoretical calculations and simulations. What has never been done properly is the study of the shipwreck. What I can say is that, and what I have been saying since 2009, that no theory can be finally proved or disproved based on the material which is available. And which means that the only way to close the case or to convince people and or skeptical people is to study the wreck. Vattnet i den här lilla sjön nära Tartu är 9 grader, kallare än vattnet i Estonias livflotte den där natten för 25 år sedan. Ainalar Johansson var 17 år och en av 5 triatlonister som var på väg via Sverige till Tyskland. Bara 2 av dem överlevde. De 3 kamraternas namn är inristade i granit. Det fanns en detalj som Ain då inte ville berätta i polisförhören. En sak som senare skulle göra honom till ett särskilt intressant vittne. I had my own kind of agenda to get over the grief and to find a way back, and I actually haven't been in a official memorials and stuff like this as well. I kind of maybe just first 2 years I was busy drinking too much and not
paying attention, just trying to hide myself. And then after, I just focused on just doing things differently. So. Haverikommissionen var mer intresserad av gångjärn, bultar och metallanalyser än mänskliga vittnen. Polisen fick ta hand om förhören. Men polisen visste ingenting om fartyg och vissa förhör ledde till nya missförstånd. Så här ser Johanssons förhörsprotokoll ut. Det estniska originalet talar om en metallstruktur i fören som Aino och hans kompis klättrar ner längs. Det är uppenbart att polisen inte vet vad det handlar om. Ännu mindre förstår den svenska översättaren som stryker hela stycket. Ein berättar också att det sprutade vatten ur väggspringorna på däck 1 där de sov. Men att han klättrade på den stängda rampen försvann ur protokollet. As the sea was quite rough, pushing against the ship. So we decided, I remember us saying to Antti that I think it's safer to jump in the water on one end of the ship, because then the risk is less to kind of being pushed to the ship and get hurt. So basically the ship, when we got up on a side, was 90 degrees and kept on turning a bit all the time. So we decided to go in front, and when we got in the front, this side was in the water already. So the water was becoming somewhere here. Mm. So this one was up already. So we were ending up over here and trying to climb down a little bit over here and then jumping in the water. We are kind of over here and we saw there is some structure, something like this, which kind of helps us to climb a little bit down and then jump in the water. It looks really, really much like a ramp on the other side. So, Haverikommissionens svenska psykologexpert Bengt Schager tror inte på Ains berättelse. Jag har inte hört om detta, verkar osannolikt, meddelar han i ett mejl till Spotlight 2019. They speak a lot about the visor. They try to convince you that the visor fall apart and so on. Okay. Yes, it did. But the main question is whether the ramp was pulled open or not. Because the ramp was, the final barrier to the water coming in. So the question is, do we have an evidence showing that the ramp was opened? And the answer is no. Att inget vittne sett rampen helt öppen var besvärande för haverikommissionen. Var kom då allt vatten ifrån? Den här teckningen gjordes av vittnen som i en monitor i maskinrummet ser vattnet strömma in bakom den slutna rampen. Det unika med Ains vittnesmål är att han klättrade på den stängda rampen. Det som gjorde honom ännu mer uppmärksam var det faktum att Jan, gruppens ledare, inte hade någon hyttplats utan sov i skåpbilen på bildäck. Det var det han inte berättade för polisen. Deras bil stod närmast rampen i fören. Hade rampen varit öppen skulle Jan kanske ha kunnat rädda sig den vägen. People deserve to get it investigated in a nowadays equipment and understanding and maybe it gives better view and understanding what actually happened. Siri var bokförare på Estonia. Hon hade hand om pengarna ombord och var ointressant för haverikommissionen. Men hon var också chef för en av livflottarna. Här i Marinmuseets lager återser hon föremål från katastrofen för första gången. Kalastustarvikkeitakin siellä oli. When I think about the night and then the storm, then I can definitely say that it wasn't something extraordinary, because I had worked on the ship more than 1 year, and we had
very many much bigger storms. Det som gör Siris vittnesmål obekvämt för utredarna var att hon inte framhöll att stormen var unik och att den stora smällen inte kom från fören där bogvisiret lossnade. That it was around maybe 1:15 then something like a very strong push threw me out of my bed. So it is difficult to explain what kind of push it was, but it was something really, really big because you know that the ship is so heavy. So what could it be? It could be that something was like a pushing this ship. So it could be whatever missile or another ship or whatever submarine. And the push was it pushed from the side? From the side, yeah. Voitko antaa sun position? Siis meillä pätkitään, meillä on blackout ja emme saa nyt, mä en osaa sanoa sitä. Okei. För exakt 25 år sedan gjorde jag det här nyhetsinslaget. Estonias radiobojar som satt fast på kommandobryggans utsida hade hittats och testats. Sjöräddningen i hela Östersjöområdet skulle ha fått en bekräftelse på Estonias undergång inom 10 minuter. Men Estonias radiotelegrafister hade försummat att aktivera nödbojarna. Man hade glömt att sätta strömbrytaren i onläge efter att bojarna reparerats kort före olyckan. Mariella, Europa och Symphony stävade mot olycksplatsen men med sänkt hastighet för att inte kollidera med den sjunkande haveristen. Skulle det här nödbojen ha gjort att de kunde ha haft högre fart? Möjligtvis, ja. Och kommit snabbare fram till olycksplatsen? Så kan man tänka sig. Men den boj vi ser här är inte alls Estonias utan en fabriksny kopia. Jag ville efter 25 år fråga Asser Koivisto om de här bojorna eftersom också de verkar intrastade i motstridiga fakta. Asser Koivisto låter via sin fru hälsa att han inte har kvar några Estonia-papper och att han är bunden av ett sekretessavtal med haverikommissionen. Haverikommissionens ex-medlem Tuomo Karppinen är pensionär och vill inte längre intervjuas. Men han svarar på sms. Han säger att av alla 10 000 osanningar om Estonia så är det här med sekretessavtalet en ny. Jag vill testa haverikommissionens trovärdighet genom att försöka hitta Asser Koivistos rapport och de försvunna nödbojarna. Först försöker jag med Forum Marinum i Åbo. Här hittar jag Estonias mytomspunna man över bordbåt. Den som enligt haverikommissionen aldrig sjösattes, men som slet sig från Estonia och drev norrut mot Hangö efter Estonias undergång. Men enligt den finska polisens rapport, som dök upp 5 år efter katastrofen, hittades mobbåten här. Skylten berättar om att 3 av Estonias besättningsmän omkom när de försökte sjösätta livbåten. Men ingen av Estonias 134 vittnen har sett något sånt. Tässä on niin kaikki meidän venekokoelma on niin vähän tässä rakennuksessa. Men var finns bojerna? Den naturliga platsen vore här på Sjöfartsmuseet i Tallinn. Här finns Estonias livbåt och livflottar. Och det var på den här estniska isbrytaren, Tarmo, som bojarna testades dagarna före Asser Koivistos presskonferens i Helsingfors.
Det står i slutrapporten att Estonias radiobojar fungerade perfekt i 4 timmar. Asser Koivisto har ändå uttalat sig i den här boken från 1996. Här berättar han att bojarna hade varit på service i Stockholm och att de på grund av besättningens okunskap aldrig sattes i on-läge när de kom tillbaka ombord. Koivisto säger att bojarna som flöt till land på estniska kusten var sandiga och visade alla tecken på att verkligen ha flutit till land. Andra påstår att nödbojarna på stranden var ett villospår och att de aldrig funnits ombord på olycksnatten. Men nu är bojarna borta, liksom rapporten. När haverikommissionen upplöstes skapades inget centralt arkiv. Sverige, Finland och Estland tog hand om sina respektive papper. Koivistos rapport borde enligt Tuomo Karppinen finnas här på olycksutredningscentralen i Helsingfors. Men här finns den inte. Och myndigheten har inget lagligt ansvar att hålla reda på Estonia-dokumenten. Vi håller ordning bara på våra egna papper, säger de. Efter lite övertalning öppnas väskan med det enda som vi får se. Slutrapportens bilagor och 2 dykningsvideor från december 1994. Is that an emergency beacon or life raft? Men här hör vi att dykningsledaren fortfarande letar efter nödbojarna, trots att de är flutit till land och tagits tillvara redan 2 månader tidigare. I ett sms hävdar Karppinen att man då inte alls letade efter bojarna vid vraket. Det var dykningsledaren som var förvirrad. Här är Vasamuseets källare i Stockholm. Här bland gustavianska guldstolar och mässingskikare finns Estonia-överlevaren Mikael Öhns lastbilsnycklar och väckarklocka. Den som föll i hyttgolvet och stannade när den våldsamma krängningen kom. Klockan som en samlare nyligen bjöd 40 000 kronor för. Också den här tidpunkten är utredarna oense om. En tung Estonia-rapport kom 2008. Där påstås att Porkala seismologiska station registrerade den exakta tidpunkten, klockan 1.43 finsk tid, då Estonias akter slog i havsbottnen. När Spotlight gör en faktacheck visade sig att Helsingfors universitets utlåtande bara var en muntlig uppgift. Vi kan se att seismogrammet visar ett jämnt brus utan minsta utslag då Estonia sjönk. Seismogrammet utesluter inte heller en explosion, vilket länge hävdats av haverikommissionens försvarare. En mindre sprängladdning som räcker för att göra ett hål i ett fartygsskrov skulle inte ha gett utslag på det här seismogrammet. Bakgrundsbruset var för starkt och Estonias avstånd från Porkala för långt, 175 kilometer. Eli tuolla käyrällä ei ole oikeastaan mitään todistusarvoa? Riippuu, mitä halutaan todistaa. Jos halutaan todistaa, että siellä ei tapahtunut 50 kilon räjäytystä, niin kyllä se sen todistaa. Jos halutaan todistaa, että siellä ei tapahtunut 5 kilon räjäytystä, niin sitä ei voi todistaa ainakaan ilman perusteellisempia tutkimuksia. Tältä kädeltä en näin sanoisi, mutta tietenkin asiaa voidaan tutkia tarkemmin ja haarukoida vähän tarkemmin se epävarmuus, mikä siinä kynnyskoossa on. I det här programmet har vi sett att haveriutredningen kring Estonia har allvarliga brister. Bevismaterial och rapporter försvann. Och haverikommissionen är upplöst så ingen fördes talan idag. Många anser att bara nya tekniska undersökningar av vraket kan skingra tvivlen. Men Estland, Sverige och Finland har i lag förbundit sig att inte störa gravfriden.
Estonia ligger på internationellt vatten, men i Finlands fiskezon och på Finlands kontinentalsockel. För 25 år sedan kom lagen om gravfrid över Estonia, en lag som brutits upprepade gånger. Nu hoppas överlevande och experter på ett statligt lagbrott. En ny undersökning av vraket för att utreda alternativa förklaringar till varför Estonia sjönk. In whose hands is it to make a new diving? From the legal point of view, it's in the hands of the Estonian government. Only? I would say so, because according to this international maritime law, it's the obligation of the state which is owning the ship. It's their obligation to investigate and clarify the causes of the accident. But there is also the law that forbids Estonians to dive. As regards this gravesite agreement, this is a very short document, and it allows many interpretations, and one of them is that the diving as such is not prohibited. Really? It's the diving which aims to salvage victims or the property, that's forbidden. But diving as such is not. Det blir ju som ett monument över de alla döda människor egentligen. Och sen tänker jag ju på att jag hade velat ha en bättre utredning, för då skulle det bara vara ett monument. Nu är det också en påminnelse om en ofärdig utredning. I can't change much, but I would like people would get a clear answer what happened, because for me I made peace myself in a way that I survived. I was a kind of a bonus I can't say a price, but it just it helped me to get over it. But for people who lost close ones and relatives and for society or for people in general, I mean, we definitely need answers.